Hej! Välkomna till den här föreläsningen som ska handla om en grupp av intracellulära bakterier som har en alldeles unik utvecklingscykel och som är av betydelse inom både humanmedicin och veterinärmedicin. Kom ihåg att den här föreläsningen är ett komplement till vad som står i läroboken. Så ska ni läsa om det här i Quinn så är det i sektion 3 kapitel 39. Och om någon av er har sånger och post så är det i sektion 2 kapitel 41. Dessutom finns det en väldigt bra webbplats som handlar om klamydier. Och den heter The Comprehensive Reference and Education Wiki on Chlamydia and Chlamydiales. Och ni har URL-adressen här på bilden. Som vanligt så får ni inte glömma bort att också läsa om klamydier på Webbakt. Några ord om taxonomin först då. Ja, klamydia är ju ett trivialnamn och det är då för de organismer som tillhör fylummet, alltså huvudutvecklingslinjen som kallas för klamydia. Klamydia är så annorlunda från andra bakterier så man har valt att klassificera dem inom ett eget fylum. Och det här fylummet det består bara av en enda klass som heter klamydia. Och den i sin tur innehåller bara en enda ordning och den heter Chlamydiales. Ordningsnamnen slutar ju alltid på iales. Och den här ordningen Chlamydiales den innehåller faktiskt flera olika familjer. Men det är bara familjen Chlamydiase som är av större veterinärmedicinsk betydelse. Och som vanligt med trivialnamn så är det lite olika vad man syftar på när man använder dem. Och ibland så avser man enbart Chlamydia trachomatis, ibland alla medlemmar av familjen Chlamydiase och ibland även alla medlemmar av fylumet Chlamydia. För att komplicera det här lite grann så finns det två olika klassificeringar eller klassificeringsmodeller. Och antingen så pratar man om att Chlamydiase, familjen alltså, består av två genus, Chlamydia och Chlamydophila. Tyvärr så har inte alla forskare accepterat den där uppdelningen utan anser att skillnaden mellan det vi kallar för Chlamydia och Chlamydophila inte är tillräckligt stor för att motivera att man placerar dem inom två olika genus. Och de vill att det bara ska finnas ett genus, Chlamydia följaktligen. Och i läroboken och på båda läroböckerna, Quinn och Sånger och Post, och på Vetbakt så följer vi alternativ 2, alltså att vi har två olika genus, Chlamydia och Chlamydophila. Men i Burgess Manual for Systematic Bacteriology, som ju är standarden när det gäller klassificering av bakterier, så har man valt att följa alternativ 1. Inget av dem är egentligen fel, men man ska veta vad man menar när man pratar om de olika taxa som finns. Det finns faktiskt bara 9 olika arter och de är då utav varierande betydelse. Och om man följer alternativ 1, alltså ett genus, då heter de Chlamydia allihopa. Och ni ser på tabellen här i figuren att de tre första här, de heter då Chlamydia oberoende av vilken klassificeringsmodell man väljer. Medan i de 6 återstående så kallas de i alternativ 2 för Chlamydophila. Och färgkodningen här följer det system som vi använder för Vetbakt. Alltså de rödmarkerade klamydierna, de är mycket viktiga. De gulmarkerade är viktiga och de grönmarkerade är mindre viktiga. Och slutligen de blåmarkerade är huvudsakligen av humanmedicinskt intresse. Några egenskaper då? Ja, klamydierna brukar man säga att de är energiparasiter. De kan nog syntetisera en del ATP men inte tillräckligt för att de ska kunna överleva utan de måste parasitera på värdcellernas ATP-syntes. Och de är gramnegativa, de uppträder alltså som de är gramnegativa och det är de naturligtvis då också. Men de innehåller en unik cellvägg därför att den saknar peptidoglykan. Till skillnad mot alla andra bakterier utom mykoplasmer som också saknar peptidoglykan. Istället så innehåller klamydierna cysteinrika proteiner.
Och aminosyran cystein, den innehåller ju en sån här sulfhydrylgrupp, alltså en SO-grupp, som kan tvärbinda och bilda disulfidbrygger med andra såna här sulfhydrylgrupper. Och på så sätt så kan membranet stabiliseras. I likhet med gramnegativa bakterier så innehåller cellväggen LPS, alltså lipopolysaccharid. Och nu är det så att den här lipopolysacchariden som finns i klamydia är inte helt unik för klamydia, utan den korsreagerar i serologiska tester med LPS från andra bakterier. Så den är inte så bra att använda i diagnostiken. Men det finns proteiner som kallas för MOMP. Det står för Major Outer Membrane Protein, som är unika. Och de proteinerna kan användas i diagnostik för serologiska tester. Klamydierna har i likhet med mykoplasmer ett litet genom, bara ungefär en megabaspar i storlek. Och det är ju också för att de har en degenererad metabolism. Och klamydier orsakar infektioner hos djur och människor och i leder, luftvägar, reproduktionsorganen, tarm, ögon, och det finns även andra organ som kan drabbas. Klamydier är orörliga och obligat intracellulära. De överlever alltså inte som replikativa celler utanför värdcellen. Och de har en unik utvecklingscykel. Och den här utvecklingscykeln, den består utav två stadier kan man säga. Dels ett förökningsstadium, och det består utav så kallade retikularkroppar, eller retikulärkroppar kan man också säga på svenska. Och ett infektiöst spridningsstadium, och det kallas för elementarkroppar eller elementärkroppar. Elementärkropparna, det är de minsta, de är 0,3-0,4 mikrometer i diameter, medan retikularkropparna är 0,8-1 mikrometer i diameter. De måste ju innehålla mycket mer, eftersom det är under den del av cykeln som klamydierna förökar sig. Vi ska titta lite närmare nu på den här utvecklingscykeln, och man brukar dela in den i olika steg. Nu är det ju tokigt egentligen att kalla det för olika steg, för egentligen så är det här någonting som går kontinuerligt, alltså de olika stegen glider in kontinuerligt i varandra. Men man kan i alla fall säga att infektionen börjar med att infektiösa elementarkroppar binder till receptorer på värdcellens yta och tas upp genom någonting som kallas för receptormedierad endocytos. Och då bildas i värdcellen så kallade endosomer. Och efter ungefär 1-6 timmar då har elementarkropparna tagits upp av värdcellen genom sån här endocytos. Och de finns då i de här endosomerna. Elementarpartiklarna eller elementarkropparna är röda på bilden och endosomerna är skära. När man kommer till det här stadiet då kan protein och RNA börja syntetiseras i elementarkropparna. Och efter cirka 8 timmar från infektionen så övergår elementarkropparna i så kallade retikularkroppar då, som är den metaboliskt aktiva och replikerande formen. Retikularkropparna kan producera egna makromolekyler efter ungefär 12-24 timmar, och sen börjar de också dela sig. I nästa steg så fortsätter retikularkropparna att dela sig, och kom ihåg att de alltså inte är infektiösa. Och de finns då i endosomerna hela tiden, och de har en generationstid på 2-3 timmar. Ganska lång generationstid, så det tar lite tid för dem att fördubbla sig. Kom ihåg att generationstiden, det är ju den tid det tar för antalet bakterier att fördubblas. Och nu har ungefär 30 timmar passerat sedan infektionen påbörjades. Så den fortsätter här att dela sig lite till.
Men sen, efter ungefär 30 timmar, då börjar retikularkropparna att omvandlas till elementarkroppar i de här förstorade endosomerna som har svällt, därför att retikularkropparna kräver mer utrymme. Och efter 40 timmar då innehåller endosomerna både retikularkroppar och elementarkroppar. Steg 5, sista steget kan vi säga i cykeln, efter 48 timmar, tar alltså 2 dygn till cellerna börjar lysera, och då släpper de ut elementarkroppar. Men även retikularkroppar och intermediära former, alltså former som håller på att övergå i varandra. Och elementarkropparna kan nu infektera nya värdceller. Vi ska titta på en sammanfattning av alla steg, men kom ihåg att det här är kontinuerliga övergångar hela tiden. Så där, då ska vi titta lite mer på de olika klamydia-bakterierna och se vad de orsakar för sjukdomar och hur viktiga de är. Vi börjar med den viktigaste av dem, Chlamydophila sitaki. Här är det lite begreppsförvirring när det gäller sjukdomarnas namn. Men man brukar kalla sjukdomen för ornitos hos alla fåglar utom hos papegojor. Och hos papegojor brukar man tala om sitakos. Hos människor, det här är ju en zoonos, så hos människor så pratar man också om sitakos. Man kan också säga papegojsjuka i alla tre fallen. Och när det gäller fåglar, både papegojor och vanliga andra fåglar, så orsakar bakterien en generaliserad infektion som framförallt påverkar luftvägar och mag- och tarmkanalen. Och det gäller alltså både papegojor och andra fåglar. Men när det gäller människa, då får man influensaliknande symptom. Det kan bli lunginflammation och ledinflammation. Och människan är inte primärvärd utan är sekundärvärd. Det vill säga från människa så smittas inte sjukdomen vidare. De symptom som fåglarna får, det är avmagring, feber, ögoninflammation, gulaktig gelatinös avföring och minskad äggproduktion. Kan ha ett eller flera av de här symptomen. Kom ihåg då att fynd av Chlamydophila sitaki hos fåglar är anmälningspliktig till Jordbruksverket. Och det kan ju vara detta också, att fynd av Chlamydophila sitaki hos människa är enligt smittskyddslagen anmälningspliktig till smittskyddsläkaren. Papegojsjukan är alltså en zoonos. Och fåglar kan tillfriskna från den här sjukdomen, men de kan fortsätta att utsöndra elementarkroppar i avföring och i flytningar från näshålan. Och sådana fåglar kan alltså smitta människor. Sen har vi Chlamydophila abortus som orsakar klamydiainfektioner hos idisslare. Och det är genitala infektioner framförallt. Och aborter kan de då ge orsak till. Och genitalinfektion och abort hos nötkreatur och får, det är viktigt, kallas för enzotisk abort hos får och klamydiaorsakad abort hos övriga djurslag. Och fynd av klamydier överhuvudtaget hos nötkreatur är anmälningspliktigt till Jordbruksverket. Och Chlamydophila abortus hos får är anmälningspliktig till Jordbruksverket. Nu är det så att Chlamydophila abortus inte med säkerhet har påvisats i Sverige, men det tycks förekomma i de flesta andra länder i Europa, så det finns alltså stor risk att sjukdomen skulle kunna dyka upp här. Så därför är det viktigt för er att känna till den, eftersom den är anmälningspliktig. De symptom som djuret får, det är abort eller dödfödsel av kalvar eller killingar. Sen har vi Chlamydophila felis som ger klamydiainfektioner hos katt. Det ger alltså ögoninfektioner hos katt. Det är en sjukdom som förekommer över hela världen, inklusive Sverige då förstås.
Och den orsakar bindhinneinfektion hos katt, alltså konjunktivit. Och man kan, den, katten kan också få katarr i nässlemhinnan, rinit. Symptomen på det här kan vara ensidig eller dubbelsidig rödfärgad ögon på grund av att blodkärlen tillväxer och ökar i antal i bindhinnan. Det blir också ofta klara flytningar från ena ögat eller båda ögonen. Katten kan få ödem på ögonen och ökad blinkningsfrekvens. Och just det symptomet kallas för blefarospasm. Katterna tillfrisknar ofta utan behandling, men det förekommer persistenta infektioner som måste behandlas. Och många klamydia är ju, eller rättare sagt alla klamydia är känsliga för antibiotika. Tetracyklin är ett vanligt antibiotika att behandla klamydia-infektioner med. Sen har vi klamydia trachomatis som enbart har människa som värddjur. Men eftersom det är en sån viktig sjukdom den orsakar, så tycker jag att det hör till allmänbildningen hos er veterinärer att känna till den. Och här finns det olika serovarer, och en del serovar de orsakar trakom, alltså en ögonsjukdom som kan leda till blindhet om den inte behandlas. Och klamydia trachomatis är faktiskt den vanligaste infektionsorsaken till blindhet i världen. Och det drabbar ju då framförallt människor i utvecklingsländer där man inte har möjlighet att behandla med antibiotika på samma sätt som vi har. Andra serovaror orsakar urinvägsinfektioner, och det kan leda till utomkvädeshavandeskap och neonatal lunginflammation eller neonatal ögoninflammation, alltså inflammationer eller infektioner redan på fosterstadiet. Och urinvägsinfektion orsakat av Chlamydia trachomatis, det är den vanligaste sexuellt överförda sjukdomen hos människa. Mycket viktigt att känna till. Sen finns det andra serovaror som orsakar en mer ovanlig könssjukdom som heter lymfogranuloma venereum. Och den är alltså också sexuellt överförd sjukdom. Inte så vanlig dock. Sen har vi ytterligare några klamydiaarter som inte riktigt är lika viktiga som de jag har pratat om tidigare. Men ni bör även känna till namnet på dem, veta vilka värddjur de har och vilka sjukdomar de orsakar. Vi har till exempel Chlamydia muridarum och Chlamydia suis på gnagare och på gris som orsakar luftvägsinfektion respektive tarminfektion. Sen har vi Chlamydophila caviae som ger ögoninfektioner på marsvin. Vi har Chlamydophila pecorum hos idisslare, gris och koala. Och den ger lite olika sjukdomar beroende på vilket djurslag det är. Idisslare kan få hjärn- och ryggmärgsinflammation. Gris kan få tarm- och ledinfektion. Och koaler kan drabbas av urogenitala infektioner som leder till sterilitet. Och sen har vi ytterligare en klamydia som är en klamydofila då, enligt det andra alternativet till klassificering, som har människa som värddjur och även häst och koala. Den ger luftvägsinfektion hos människa och häst, men ögoninfektion hos koala. En sammanfattning av den här föreläsningen då. Kom ihåg att klamydier är intracellulära och att de har en unik utvecklingscykel med en infektiös form som kallas för elementarkroppar och en replikativ och metaboliskt aktiv form som kallas för retikularkroppar. Och för att kunna överleva så alltså måste de tillbringa viss tid inuti celler. Klamydier är orsaker till viktiga infektionssjukdomar hos djur och människor. Och de viktigaste arterna inom veterinärmedicinen är Chlamydophila abortus, Chlamydophila felis och Chlamydophila sitaki. Men kom även ihåg att Chlamydia trachomatis är av stor humanmedicinsk betydelse. Kom också ihåg att fynd av vissa arter och på vissa djurslag är anmälningspliktiga till Jordbruksverket.
Och här har ni en URL-adress på bilden till Jordbruksverket, och om ni går in på den hemsidan eller webbplatsen och söker på till exempel föreskrifter om anmälningspliktiga djursjukdomar, så får ni upp en lista på alla sjukdomar och alla djurslag som är aktuella. Då ska jag sluta den här föreläsningen. Tack så mycket för uppmärksamheten.